samtidigt på bana nummer tre. Grönt och, eller gult och svart, Håmantorp möter Stenung eller Undaryd, förlåt mig, och ingenting annat. Jag har Hed i även på väg mot en trea på bana nummer två. Kanske är varning, en varning utdelad på, för Heds IF. Och vid tre varningar, då förlorar man draget. Så är det. Där kommer signalen. Jajamän! Heds IF tar sin tredje trepoängare vidare, va? Nej, andra trepoängare, och i Norrjord har man på Hed efter fin upptakt här. Och Löftadalen åker på sitt första.